Vi ska strax ta rast, men vi ska få titta på två filmer till först. Två filmer som jag vill att ni diskuterar över kaffet och smörgåsen. Och den första vi ska få lyssna på, det är en före detta president som pratar om en nuvarande president, Barack Obama, i ett TV-samtal om Donald Trump. We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, I don't know, Killmonger was right, or Ben Carson is in the sunken place, or how about this, simply, President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. It may sound basic, but how we move forward in the age of information is going to be the difference between whether we survive or whether we become some kind of fucked up dystopia. Vi ska få se en film till, den inte fullt så kända Indiana Jones-filmen Indiana Jones och jakten på källkritiken. Vem spelar huvudrollen i Indiana Jones-filmerna? Harrison Ford, är ni säkra? Okej. Okay. Harrison Ford, eller är det i själva verket Nicolas Cage? De två filmerna som ni har fått se nu, det är två fejkade filmer. Gjorda med hjälp av ett program som heter Fake App, som dök upp på nätet i januari. Det började på ett diskussionsforum som heter Reddit, som är en amerikansk variant av Flashback, kan man väl säga. Där dök upp fejkade porrfilmer, där någon, en användare, hade tagit porrfilmer och sen ersatt ansiktet på den kvinnliga porrskådespelaren med kända amerikanska unga kvinnors ansikten. Så att det såg ut som att det var de som spelade in porrfilmerna istället. I det läget så dök bara filmerna upp. Men verktyg som man har använts för att göra det var inte tillgängligt. Men det här var ett verktyg som använde mönsterigenkänning. Genom att titta på en porrfilm fick datorprogrammet träna upp sig på att känna igen den kvinnliga skådespelarens ansikte. Och sen hade man en film med Angelina Jolie eller någon annan känd amerikanska. Och så fick samma dataprogram träna upp sig på att känna igen hennes ansikte. Och sen kunde dataprogrammet flytta ansiktet med bibehållen mimik och munrörelse och så vidare från den kända kvinnans film in i porrfilmen. Och då blir resultatet det här. Där man har tränat upp det här dataprogrammet på att dels känna igen Harrison Ford, Indiana Jones och haft filmen med Nicolas Cage. Och sen lyfter in Nicolas Cage ansikte i den här filmen. Men det går också att göra det som vi såg innan, när Jordan Peele har tagit ett tv-samtal med Barack Obama. Men sen använt det här programmet Fake App och lite andra redigeringstekniker. För att helt enkelt få Barack Obama att säga någonting som han aldrig har sagt. Och det som jag vill att ni pratar om under rasten nu, det är att fundera på vilka konsekvenser får det att det här programmet faktiskt släpptes fritt för vem som helst att ladda ner på nätet i februari. Det är fortfarande inte så lätt. Jag har gjort försök tillsammans med folk som är betydligt mer tekniskt kunniga än vad jag är att göra egna fake-up-filmer. Och det blev ingenting som ens liknar det här i kvalitet. Men vi vet ju att det som det krävs en dataexpert för att göra idag, tar det 3, 4, kanske 5 år, så är det tillgängligt för vem som helst att använda för att skapa den här typen av filmer. Så att ett uppmuntrande samtalsämne att ägna sig åt över kaffet och smörgåsen. Med sin skap så visade jag en film för eleverna, en fake dokumentär om när Stauffenberg skulle mörda Hitler. Och då var det ju så att man hade lagt på digitala masker på skådespelare som liknade Stalin, Churchill och alla de här. Och och de hade också gjort filminspelningarna som att med raster och ljud och sånt där, så att det skulle låta gammaldags. Och då sa jag till eleverna också att vi får se vad som händer i framtiden, men det var precis det som kom nu då. Tyckte jag var spännande. Men konsekvenser, vad tror ni blir resultatet av att den här tekniken finns?
Är någon som har några tankar? Inte vad det blir för konsekvenser. De kan ju bli många, utan mer hur ska det bli möjligt och vem ska kontrollera? Mm. Jag kommer komma till det faktiskt. Därför att, så här var det när jag såg de här filmerna för första gången. Jag har bevakat teknikutvecklingen sedan 99 och tycker ändå att jag är ganska teknikoptimistisk och positiv och tror att tekniken kommer göra mycket gott. Men det här fick mig att få riktigt ont i magen när jag såg de här filmerna. För att det här kändes läskigt på ett sätt som mycket annat inte har känts. Men sen så började jag fråga runt bland personer som jag intervjuat och som kan den här typen av teknik. Och ett par av dem som jag pratade med tror att vi kommer få se någon slags kapprustning här mellan de som utvecklar den här typen av teknik för att göra den här typen av fejkfilmer och de som kommer utveckla teknik som avslöjar vad som är fejk och inte. Återigen med hjälp av mönsterigenkänning. Därför att i de här filmerna, även om vi som människor inte kan se, så finns det antagligen gott om tecken i de här filmerna på att det är inte Nicolas Cage. Det finns någonting i ögat som antyder att det här inte är hans ögon. Och det är någonting med Obamas munrörelse som gör, eller Obamas röst som gör att vi kan ha en dator som hittar de här sakerna. Så att på samma gång som AI och mönsterigenkänning gör det möjligt att skapa den här typen av fejkfilmer, så kommer det sannolikt att komma mönsterigenkänning och artificiell intelligens som avslöjar vad som är fejk eller inte. Jo, jag tänker ju, om man tänker på ett tekniskt sätt så tror jag att du kan ha rätt, men om man tittar från mänskligheten, hur vi funkar, så tror jag att det är mycket större risk eller chans, möjlighet att vi får en informationsinflation som gör att ingen litar på någonting som inte går. Och då börjar vi närma oss igen det här, ett vetenskapligt tänkande. Alltså, vad är en riktig nyhet och när ska man kunna lita på den? Så att det är mycket möjligt att det här kommer att underminera hela mediet som sådan och att vi istället går tillbaka till att läsa tidningen. Det är ju inte alls omöjligt. Där nyheter måste gå igenom ett antal steg innan den publiceras då. Mm. Med ett antal mänskliga liksom gatekeepers och processer och sådär. Ansvarig utgivare och så vidare. Ja. Absolut. Med möjligheter till stämningar och för förtal och allt möjligt. Ja. Så det var någonting som vi diskuterade. Ja. Vi diskuterade också risken innan den här inflationen sker. Där vi till exempel jobbar med ungdomar som kan ha väldigt, väldigt lätt att ta till aggression och verbala påhopp. Och då krävs det kanske ganska lite egentligen för att det ska uppstå konflikter. Mm. För nu tror jag att du börjar komma in på en av de aspekterna som jag tänker på här. För att det första som jag tänkte, det var just liksom att någon gör en fejkad film med Stefan Löfven eller med någon annan partiledare och så vidare. Och det liksom blir nationell eller internationell politik där det här används. Man kan också tänka sig att för en politiker som Donald Trump så är ju den här tekniken på sätt och vis som en skänk från ovan. Inte kanske därför att han ska använda för att skapa fake material. Men om det skulle vara så att det kommer fram filmer som visar honom ihop med prostituerade på ett hotell i Moskva, då kommer ju han ha en nödutgång här. Genom att säga att nej, men det är inte jag, det är någon som har använt fake app för att skapa den här filmen. Men sen det som jag tror att du är inne på, att det går ju också att plocka ner det här, om vi spolar fram ett par år, till en situation på en skola här i Göteborg. Där när den här appen har blivit så lättillgänglig och så lättanvändbar, så att det faktiskt är så att era elever använder det här för att skapa fejkfilmer om varandra. Eller där ni får se en kollega i en väldigt komprometterande situation och ni inte riktigt vet vad ni ska tro om den filmen. Så att det här visar ju också att när jag pluggade på journalisthögskolan här på GU i slutet på 90-talet, då pratade vi jättemycket om det här med källkritik. Men då var det ju dels utifrån hur våra läsare och lyssnare och tittare kommer tänka kring oss som journalister som källor, men också hur vi ska förhålla oss till de vi intervjuar och de liksom makthavare. Varför säger man någonting och så vidare. Men det var åtminstone traditionellt så har källkritik i stor utsträckning, inte helt dåligt, men i stor utsträckning handlat om ett tydligt sändar-mottagarperspektiv. Men någon som en tydlig mottagare och en tydlig avsändare, det har varit lätt att se vem som är vad.
Men med sociala medier och med internet så blir vi ju större utsträckning källor allihop. Vi sprider information vidare, vi påstår saker, vi retweetar saker, vi delar saker på Facebook. Och det innebär att källkritiken idag för era elever är ju egentligen inte bara ett verktyg som de behöver använda när de är konsumenter av traditionell media. Utan det är ju ett verktyg som de behöver ha dagligen, i ryggmärgen, i all sin kommunikation på nätet. Därför att det sprids så mycket saker i massa olika typer av kanaler. Så att jag har alltid tyckt att källkritik är ganska tråkigt. Faktiskt. Därför att det är ganska abstrakt och man har svårt att se hur spelar det här någon roll för mig egentligen. Det är klart att jag ser om det här är fejk eller inte och så vidare. Men det går att göra källkritiken, tror jag, till ett väldigt, väldigt konkret och intressant verktyg. Därför att man har användning för den dagligdags idag om man är tonåring som hänger på nätet. Och det gör man. Elin? Jag tror vi har en fråga till här. Yes. Jo, jag tänkte på det här. Är detta ett, man ska säga de här begreppen, kvalitativt och kvantitativt? Mm. Är det ett kvalitativt skifte med detta? För jag menar, bildmanipulationer och sånt har ju alltid funnits. Mm. Vi har ju den där klassiska bilden på Lee Harvey Oswald när han påstås då att huvudet är inklippt och sånt där. Är det då tekniken eller liksom att vem som helst kan göra det och sen med distributionen att det kan spridas till vem som helst? Vad skulle du säga? Eller är det bara en exponentiell kvantitativ ökning? Jag skulle säga att den är kvalitativ också, därför att rörligt media är så otroligt mycket starkare än vad en stillbild är. Så det faktum att det är rörliga filmer som vi har sett på nu. Vi har liksom inte internaliserat än att det går att manipulera rörlig film på det här sättet. Ger några år så kanske vi liksom tänker på film på samma sätt som vi gör. Men jag tror att det finns ett fönster här där möjligheten för onda krafter att utnyttja den här tekniken är ganska stor. Därför att vi är inte där tankemässigt. Så att, ja, att tekniken gör nya saker möjligt, men också att vi får en exponentiell tillväxt i hur tillgängligt det är att göra den här typen utav fake-innehåll. Inte här och nu, därför att det är fortfarande inte riktigt så lättillgängligt så att en genomsnittlig högstadieelev kan göra någonting sånt här med sina klasskamrater. Men när man är inne på Reddit och läser de här trådarna om de här fejkade porrfilmerna, där förekommer också ständiga önskemål där unga amerikanska killar vill få hjälp att producera fejkade porrfilmer med sina ex-flickvänner. Så att den processen är ju igång. Vilket ju är liksom, här måste ju vi som vuxenvärld på något sätt föra en dialog och en diskussion med dem om vad som kan hända. Och det innebär ju att de här råden som finns ibland, man ska vara försiktig med liksom vilka filmer man låter ta med sig själv och så vidare. De argumenten är ju på väg att försvinna, därför att det behöver inte finnas en sån film på det. För finns den inte så är det någon som kommer skapa den. Så att det blir ju etik- och moraldiskussioner här som är otroligt viktiga att ha. Men också på något sätt bygga upp. Alltså diskutera de här situationerna i förväg och fundera på innan man är där uppe i stressen när den här filmen har dykt upp. Hur ska jag förhålla mig om det faktiskt händer? Tror jag, men jag vet inte. Det är inte helt lätt att ha några svar på de här frågorna eftersom vi är precis i början på det. Men det här är ju också någonting som är så otroligt viktigt att tänka på, att hålla huvudet kallt. Ulrika Hedman är doktorand. Ja, där har vi en fråga, en kommentar kanske. Ja. Ja. Mm. Så är det ju delvis. Ja. Att vem det är som ska, om jag förstår det rätt, vem det är som ska vara motkraften här. Att det finns redan ett antal personer, företag och organisationer som sitter på förmågan att skapa den här typen av teknik. Och att de då sen också kan vara de som säljer motmedel. Men riktigt så tror jag inte. Därför jag tror att det kommer inte vara samma krafter som är intresserade av det här. Det fanns ju en gång i tiden påståenden och rykten om att det var antivirusföretagen som också tillverkade datorvirus för att kunna sälja sina produkter. Så vet vi idag att det så fungerar inte. Det finns en stor nätkriminalitet som faktiskt de här företagen hjälper oss att hantera. Och jag tror att vi kommer få se samma situation här. En fråga till. Helene, är du snabb med mikrofonen? Ja.
Nej, men jag tänkte apropå det här, vem som är en källa och vad som är en tillförlitlig källa och så, att det kanske är lite tråkigt, men jag upplever att det är ett problem med mina elever att de bryr sig egentligen inte. Nej. De bryr sig inte om det är fake eller inte, för det här liksom väcker känslor, det är härligt och det är spännande. Ja, alltså det är så himla mycket mer än det här, alltså det här är inte riktigt och korrekt. Nej. Det här är inte vetenskap. De bryr sig inte. Det är inte sant, men det skulle kunna vara det. Ja, så det skulle kunna vara, och det är för jävligt om det är det. Ja, eller alltså, det är ja men absolut. Och det är ju på något sätt så som hela samhällsdebatten är just nu, att den är så otroligt baserad på känslor. Ja, och det är ju också någonting att prata om. Liksom. Hur kommer man bort från en sån... Liksom, alltså att utgångspunkten är hur det känns snarare än hur det faktiskt är. Men då kommer man ju ändå in på det här. Det är Ulrika Hedman, hon är doktorand på institutionen för journalistik och JMG här i Göteborg. Hon skrev igår med anledning av de här bilbränderna som var natten till igår. För att det började ju med en gång, om ni tittade i era sociala medieflöde så såg ni det säkert också, att det fanns de som var lika säkra på att det här är arga unga personer med invandrarbakgrund, som att det här var koordinerat utav Ryssland därför att de marscherade in med militärisk precision. Alltså i mina flöden så slogs båda ytterligheterna fast med 100% i säkerhet. Och det är, friktionen är så himla låg för att publicera sig på nätet och få stor spridning. Och samtidigt så får de här teorierna med en gång spridning, och men jag läste på nätet att... Så att det finns ju liksom ett allmänt generellt behov utav att faktiskt hålla huvudet lite kallt. Vi kommer komma tillbaka, eller vi kommer fortsätta med källkritik ur ett annat perspektiv. Och det är vad som hamnar högst när ni googlar. Därför att jag skulle vilja hävda att med internet... Så alla de här gamla klassiska källkritiksfrågorna, vem säger någonting, varför säger någon någonting och så vidare, de är fortfarande givetvis i allra högsta grad relevanta. Men det finns ytterligare en källkritisk fråga att lägga till. Och det är, varför får just jag se just det här innehållet? Är det någon som vet vad det är som avgör att grebbestadif.se är det som hamnar övers när jag googlar på min moderklubb i fotboll, Grebbestad IF? Precis, det är ICA som ser till det. Poängen här är ju att ingen vet. Det finns en massa teorier om, och vissa saker är känt, att en sida som många har länkat till har möjlighet att hamna högre upp. Därför att det blir en slags popularitets, en omröstning. Därför att där en länk till en sida ses som en röst på att innehållet i den här sidan faktiskt är bra. Det ser Google som en signal. Sen finns det möjlighet att bygga webbsidan på ett sätt så att om den innehåller många av de orden som man googlar efter så dyker den upp och så vidare. Det var en hand som viftade här någonstans. Jag vet inte om jag får säga någonting utan den här... Nej, det får du inte. Du får bara prata med mikrofon. Mm. Ja, okej. Jo, ett svar på din fråga då. Det är ju också var man är någonstans. Mm. Om man nu använder Google då, för det finns ju andra sökmotorer också. DuckDuckGo till exempel har ju inte samma... Sparar ju inte historiken på samma sätt. Nej. Men jag åkte från Sverige till Danmark och Tyskland nu under sommaren. Mm. Och då kan man ju märka att även om jag googlar på samma sak så får jag olika saker överst beroende på om jag är i Sverige, Danmark eller Tyskland. Mm. Så var man är någonstans har också betydelse. Absolut. Mm. Och så söker man på pizza till exempel, eller pizzeria, så vet ju Google var i världen du befinner dig. Är jag i Vänersborg så får jag upp pizzerierna där utan att ha preciserat att det är Vänersborg jag är intresserad av. Därför att det finns information i kommunikationen mellan min dator och Google som avslöjar var i världen jag befinner mig. Och det är också sånt som Google använder. Men poängen här är att ingen faktiskt vet riktigt hur den här rangordningen går till. Det är att anledningen till att en majoritet av oss här inne och en majoritet av alla svenskar och alla internetanvändare i världen använder Google. Det är att vi upplever att Google är den sökmotorn generellt sett som levererar de bästa och mest relevanta träffarna. Och om Google då skulle tala om hur de gör för att göra sin rangordning utav träffar, då skulle ju andra företag kopiera det. Så att här finns ju en affärshemlighet för Google att hålla det här hemligt. Men testa att låta en grupp elever googla på samma begrepp från sina egna apparater där deras liksom profiler finns sparade och se om sökresultatet
blir samma för er allihop. Jag har provat det här i aulor med hundratals gymnasieelever. Och när jag googlar på ett begrepp på scenen så finns det inte en enda elev som får exakt samma 10 träffar som jag får. Och det här innebär ju, alltså många gånger om jag söker på Grebbestad IF så finns det liksom inget kontroversiellt i att grebbestadif.se hamnar som översta träff. Men om man börjar söka på frågor som har med abort att göra eller klimatförändringar eller vaccin, då kan ju den här sökrangordningen här bli ganska avgörande. Därför att forskning visar också att en överväldigande majoritet klickar på den översta länken. Så vad Googles algoritm, hur Googles programmerare har programmerat att Google ska rangordna, påverkar vilken information jag faktiskt får ta del av. Det finns ingen naturlag här. Det finns ingen magi, utan det här är beslut som är fattade av människor, och därmed så menar jag och många andra att Google har faktiskt någon form av redaktörsansvar för vad vi hittar. Även om man inte riktigt är framme i det juridiskt, så finns det ändå åtminstone drag utav det. Jag ska ta ett annat exempel. Facebook-användare var ni allihop. Då kommer en sån här liten känslig fråga. Hur många av er har någon gång suckat ljudligt framför datorn över att vänner som nyligen har blivit föräldrar fyller Facebook med för många bilder på sina nyfödda bebisar? Några stycken erkänner det ganska snabbt. Några skrattar och vill inte erkänna att de är där. Det finns amerikansk forskning som visar att ni faktiskt har fel. En grupp amerikanska forskare ledda av en känd kvinna som heter Dana Boyd som jobbar på Microsoft var intresserad av att ta reda på hur använder nyblivna föräldrar sociala medier. Så de gjorde lite grann som de här cancerforskarna som jag pratade om tidigare, att de tog två olika grupper, fast i det här fallet var det samma användare, men de tittade på hur använder de sociala medier innan förlossningen och hur använder de sociala medier efter förlossningen. Och det visade sig att användningen sjunker ganska kraftigt. Inte särskilt överraskande, för med en liten nyfödd bebis hemma så har man inte riktigt lika mycket tid att Facebooka som man hade precis innan. Det visar sig också att de lägger faktiskt inte upp särskilt många bilder på sina nyfödda barn. Men upplevelsen som ni har av att det är mycket bebisbilder på Facebook, den visade samma forskning att den är helt rätt. Så vi har en situation där det de facto inte är särskilt mycket bebisbilder på Facebook. Men där upplevelsen av att det är så stämmer. Hur hänger det ihop då? Jo, Mark Zuckerberg sa i en intervju för några år sedan, Mark Zuckerberg, Facebooks grundare, i tidningen Wired, att då så väntar ungefär 1500 statusuppdateringar av bilder och annan typ av innehåll på oss när vi tar upp mobiltelefonen ur fickan och ska kolla vad som har hänt på Facebook sen sist. 1500 nya bilder, en hand upp, alla de som har tid att scrolla igenom 1500 saker varje gång ni tar upp mobiltelefonen när ni är på toaletten för att kolla Facebook. Det är det ju ingen som har tid med, och det märkte Facebook, därför att i takt med att användarna blev fler så gick användningen, den tiden som användarna spenderade på Facebook, ner. Och det handlar antagligen om att när vi började använda Facebook så la vi till våra släktingar och nära vänner som vänner på Facebook. Men sen fick vi den där vänförfrågan från den där klasskamraten i nian som vi egentligen inte vill ha någonting med att göra längre, men som vi inte heller har mage och hjärta att tacka nej till när den skickade vänförfrågan. Och sen var plötsligt vårt Facebookflöde fullt med frukostbilder från personer som vi inte bryr oss om. Och då blev det inte längre lika intressant att kolla in på Facebook. Vilket blir ett problem för Facebook, därför att de tjänar pengar på annonser och vill att vi ska spendera så mycket tid som möjligt på Facebook. Så då kom de på att vi måste hitta ett annat sätt att visa innehållet. Vi måste hitta ett sätt att avgöra vad Anders är intresserad av, så att han stannar så länge som möjligt inne på Facebook. Och då är det återigen så här, vi vet inte. Men det finns indikationer på att Facebook bland annat bryr sig om vem det är vi brukar kommunicera med. När min bror, som jag har mycket kontakt med på Facebook, lägger upp någonting nytt, då vet Facebook att Anders och Johan, de har till och med talat om för oss att de är bröder genom att sätta det som relationsstatus mellan sig. Det är antagligen en person som Anders bryr sig om, så att de frukostbilderna är Anders intresserad utav. Och sen finns det också då att om en bild får många likes eller många kommentarer, då blir det också någonting som folk är intresserade utav. Det blir en signal till Google eller till Facebook att välja ut det.
Så när den här nyblivna mamman eller pappan laddar upp sin första bild på sin förstfödda son. Om ni inte är en totalt hjärtlös person som får upp den bilden i sitt Facebookflöde först, så kommer den personen lajka och skriva grattis. Och då blir det en signal till Facebooks algoritmer, skapade av människor, inte av magi eller naturlagar, att det här är en bild som kanske är intressant. Vi testar och visar den för ytterligare någon användare och ser vad som händer. Och så är den här virala spridningen igång, för att många kommer lajka och gratulera på en bild på en nyfödd bebis. Och när ni då loggar in så finns det 1500 saker för er att titta på. Men Facebook har identifierat att här är ju en bild som jättemånga kommenterar och likar på. Den lägger vi överst. Och därför så seglar de här bebisbilderna upp. De är inte många, men de upplevs som många. Och det här blir ju intressant ur två aspekter. Dels visar ju det här att programkod som skrivs av programmerare på den amerikanska västkusten påverkar direkt vad vi tänker om våra medmänniskor här i Sverige. Att vi tänker att, amen, gud vad de är upptagna som fyller sociala medier med bilder på sina barn. När det i själva verket inte är alls så det som händer. Det är den ena aspekten. Det andra är ju för att varje bebisbild eller frukostbild eller någonting annat som Facebook väljer att visa, så väljer de bort 1499 andra saker som de också skulle kunna ha visat. Och Facebook ändrar hela tiden vad som ska lyftas fram och inte i nyhetsflödet. Ett tag för något år sedan har de pratat om att nu ska vi börja premiera kvalitetsmedia. Sen blev det att vi ska premiera det som händer i din egen bekantskapskrets. Så det innebär att vi har väldigt lite inflytande över vad som faktiskt... Det finns vissa funktioner att välja att den här personen är viktig för mig eller den här gruppen är viktig för mig. Men i det stora hela så har vi inte jättestor kontroll över vad som faktiskt dyker upp. Om man kan köpa, du antar att du pratar om Google då. Nej, man kan inte köpa sig plats i det som kallas för det organiska sökresultatet. Som är där, alltså här ute, nu syns inte det på den bilden, men här och där när man har sökt någonting så står det, finns det annonsmärkta platser, precis som i en tidning. Där går det att köpa sig in. Men här är det Googles algoritm, Googles programkod som avgör vad som hamnar överst. Det finns företag som säljer tjänster som de kallar för sökmotoroptimering, vilket innebär att de säger att de kan bygga en webbplats som Google automatiskt kommer ranka högre. Och en del av de företagen vet vad de gör, andra vet inte vad de gör. Men det handlar om att de har knäckt vissa delar utav den här frågan, vad hamnar högst på Google, och kan då bygga en webbplats som för tillfället passar Google. Sen går det något år eller några månader och så ändrar Google det, och då kommer en sån webbplats kanske dala i resultatet till förmån för något annat. Ett sånt exempel är att Google har bestämt sig för att de vill se en webb som är mer krypterad än vad den är idag för att den inte ska kunna gå att avlyssna. Och därför har de sagt att de inom kort, eller om de redan har börjat, kommer premiera webbplatser som är krypterade till förmån för webbplatser som inte är det. Så att, nej, det går inte att köpa sig in en plats här. Inte hos Google, men det går att köpa tjänster hos företag som säger att de vet hur de ska ta sig dit. Mm.